Här ligger skeppsbyggaren Fredrik Henrik af Chapman begravd. Han föddes den 9 september 1721 på Nya varvet i Göteborg av engelska föräldrar. Efter att i tonåren lärt sig skeppsbyggeri i Stockholm, for han bland annat 20 år gammal till England där hans många besök på ett varv väckte misstankar om att han spionerade, och han häktades därför. Han släpptes snart och blev istället stället erbjuden en tjänst, vilket han avböjde för att istället i över två år arbeta som timmerman i London. I slutet av 1770-talet blev han överste vid amiralitetet och ledamot av amiralitetskollegium och 1781 erhöll han överbefäl över skeppsbyggnadsdetaljen vid varvet i Karlskrona och lät då bygga Skärva herrgård, där han bosatte sig. Senare kunde han titulera sig både konteramiral, varvsamiral och viceamiral. När Fredrik Henrik av Chapman blev utnämnd till chef vid flottans varv i Karlskrona kom han inte bara att ägna sig åt skeppskonstruktion utan omorganiserade även skeppsbyggnaden för en mer seriemässig tillverkning av krigsfartyg. Vilket innebar att man på den korta tiden av tre år kunde leverera 20 nya fartyg, 10 linjeskepp och 10 fregatter. Fredrik Henrik av Chapman ritade inte bara fartyg utan även bland annat fartyget Kronprins Gustav för Ostindiska kompaniet, ett fartyg som gjorde sju resor till Kanton i Kina. Fredrik Henrik av Chapman förblev ogift och dog den 19 augusti 1808, 21 dagar före att han skulle fyllt 87 år. Han hade redan i början av 1790-talet tagit fram olika förslag på en gravkammare som skulle ligga vid hans hem Skärva herrgård. Gravkammaren uppfördes i sluttningen ner mot havet, varifrån Karlskrona kan ses bortom fjärdens horisont. Gravkryptan finns ännu kvar, men Chapman sålde Skärva några år före sin död och kom istället alltså att begravas här på Augerums kyrkogård.